inscritos. Como? Escuta aí. Oi, oi, oi. Det ser ut som att du är lite trubbel. Du kunde räddat mig om du ville alltså. Hjälp mig, hjälp mig, hjälp, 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 hjälp. Lägg ut en vård, lägg ut en vård, lägg ut en vård. Jag har ingenting att... Failed. Och så måste... Ey, ulta bara, ulta, ulta, ulta. Bakom rollsen. Nej! Jag ultar. Jag har ultat tre gånger. Jag är lite late där va. Någon jättekamera. Ska jag gå in? Oh, jag går in, jag går in! Gå in, gå in, gå in! Oh! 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 No! Oh! Jag hade ingen energi. Fuck. Nej, jag hade ju fullt. Va? Båda sparkade? Yeah.